Så nu är det dags att pranka skit i den här. Och varför jag köpt så många är för att jag vill ha det starkaste. Det jag har hört är att det här ska vara starkast. Det ska till och med vara så farligt att det fräter på huden. Så här pranket kan bli sjukt farligt. Kan du öppna nu då? Ja. Ja, men det är en viktig sak jag behöver prata med dem också. Kan du skärpa dig nu? Det är en viktig sak jag behöver prata med. Jag ska borsta tänderna och borsta håret. Kan du sätta dig så bara prata men med kan dig? Du... Kan jag få prata med ja, dig? Ja, prata med... Du är jättefin. Ja. Ja. Jag hatar när du håller på så här och ska hålla på och stressa mig hela tiden. Jag vet inte. Nej, men kan du... lite lugn. Kan du sluta? Jag kan du... inte ta det lugnt. Slappna av. Jag orkar inte. Va? Nu går vi och du åker och fixar bröllopsklänning. Ja, tack. Ja. Och så kan vi ta tag i det här sen istället. Ja, vi tar tag i det här sen. Men CP! Driver du? Men CP! Vad gör du nu? Vad gör du nu? Skämtar du med mig? Men CP! Kommer upp. Men kan du... Alltså på riktigt! Vad är det? Jag kommer i... Ja. Kul! Orkar inte! Ja, inte jag heller. Ska du gifta dig eller? Har du bajsat och du har torkat fast eller? Men skärp dig alltså! Ja, du har ju bajsat på dig och sen har ju det här torkat in. Det är ju helt uppenbart. Sluta! Nej, sluta! Lägg av! Du gör det inte! Sluta då! Sitter du kvar här? Men kan du snälla hämta en sax då? Jag vill också gå på toan. Vi är två människor i det här hemmet. Du får ställa dig upp. Men... Jag försöker, det går ju inte, jag sitter ju fast! Ja, men varför öppnar du inte locket och skiter? Varför skiter du på toasitsen? Men jag kan inte ställa mig upp! Ja, men Jonna, det hjälper ju inte att spola. Ska du spola dig loss från toan? Men snälla, kan du... Jag kommer inte därifrån! Nej. Skärp dig, snälla Jocke, kan du bara göra det? Jag hinner inte, vad ska jag säga till dem? Hej, jag kan inte komma och testa bröllopstävlingen idag, för min pojkvän har låst fast mig i toalettstolen! Lås! Fast, men vadå? Limmat då? Vet du att det är lim? Men jag känner väl för fan att det är lim, eller? För fan att det... Ja. Vad är det då? Ja, men vi gör så här, vi skruvar bort sitsen istället. För fan att det här är jättebra! Ja, men sen då? Ja, då får ju ta med toasitsen. Men kan du sluta? Ställ upp nu då. Ja, men jag försöker ju hela tiden. Sitter du fast fortfarande? Ja, nu har jag ändå gjort mitt bästa av det där. Vad är det? Ja, men på riktigt! Titta! Titta vad du kan! Kom här nu! Kom här! Du har ju toalettstol i röven! Kan du vända dig om? Rumpan också. Du har ett stol i röven. Som ni såg i förra klippet så förstörde Jonna mina kläder när jag skulle på möte. Och Jonna är inne och duschar nu. Sen ska hon sminka sig och bli så fin. Och så ska hon ut och festa och så roligt. Så jag tänkte hjälpa henne att fixa sig för ikväll. Här är då Jonnas klänning hon ska använda ikväll. Men den är ju jävligt tråkig. Så jag tänkte hjälpa att fixa till den åt henne. Det är ju inte så jävla kul liksom. Där ja! Titt på fan! Nu kan tutten sticka ut också. Om hon vill så kan hon köra in armen innanför va? Ja. Vi fixar lite urringning behövs dig. Det här, nu är den snygg. Nu är den snygg. Så där ja! Titt! Snygg urringning och sen har vi lite så det syns lite ben. Skitsnyggt! Nu väntar vi till Jonna har duschat färdigt så ser vi hon reagerar så ska jag sätta upp lite kameror här i rummet och fixa också. Baby kan du komma nu? Kan du komma nu? Kan du sluta stressa mig? Vad är det? Kom här. Vad gör du? Filmar. Ja, men... Det är en lekande ställe här, så att du syns i kameran. Men jag hinner inte. Ja. Välkomna till Vad befinner sig under pläden? Vad befinner sig under pläden? Ja. Är det A. Frodo, B. Sméagol, C. ett rasigt ledtrakståg eller D. din sönderklippta klänning? Okay. Grattis! Men driver du med mig på riktigt? Lägg av! Titta vilken snygg urringning jag fixat. Den här har du vunnit. Är du inte glad? Men kan du sluta? Är du inte glad? Nej, vad fan tror du? Den här är helt jävla ny. Ja, inte nu längre för nu är det trasig. Ja, men den är fan ny för det. Jag har en grej till dig.
Jag har köpt en ny klänning. Men jag ville ha den här, därför köpte jag den här. Ja, men nu har jag köpt en likadan. Men varför kunde... Åh! Alltså Jocke, för fan! Jävla CP. Kan du titta hit? Snälla, snälla. Hur fan hade du tänkt att jag skulle kunna se någonting? Kan du bara titta upp med ansiktet? Jävla CP. Din näsa var det enda som inte träffades. Så den... Ja, nu fixar du. Den är helt röd. Den ser ut som en clown. Alltså fan! Jävla CP. Är det lika kul som när du spyr på mig när du ser ut sådär? Ja, men hur länge tar det för dig att fixa det? Hur länge tar det för mig att fixa mig? Ja, nu ser du ju ändå inget, så nu nej, kan du inte fixa det. Kan du se nu? Ja, jag kan se. Jävla CP. Åh, du skrattar, baby. Damn, mitt lösår och allting måste vi ja, tacka om. Ja, ditt smink och ditt lösår och dina tjejiga grejer. Käften. Jag ser att du skrattar lite, du tyckte fan det var lite kul. Nej, det tycker jag inte. Alltså fan Jocke. Vet du vad du ser ut som? Nej. Jag vet inte det heller. Det ser för jävligt ut. Men jag kan fan inte an... Chewbacca! Du lik Chewbacca i Star Wars, gör så här. Jag kör. Mördare eller? Och nu lossnar min lösögonfrans också. Jag äter upp den. Min ögonfrans? Ja. Alltså fan! Jocke! Nu stänger jag av här. Jag har näsan! Ja. Om du hade sett mig, då hade du slagit mig. Ja, det hade jag. Jojo bitches, varje gång vi åker iväg någonstans så brukar jag med mig hur mycket kläder som helst i en stor väska. Men Jocke åker endast någon kläder när han har på sig, plus att han har med sig lite kalsonger eller lite strumpor. Så jag tänkte lära honom en redig jävla läxa till nästa gång så att han packar lite bättre. Kul, Jonna Lundell. Kul, kul, kul. Hur kul är det? Och här är mina kläder! Och här är mina kläder! Du... Plocka fram mina jävla kläder och kommer du hit nu. Du är så jävla rolig va? Där är ditt huvud. Är det? Där är ditt huvud. Ja. Det här huvudet har tagit mina kläder. Mm. Om inte det här huvudet tar fram mina kläder så kommer det bli så här. Det där är en chokladboll. Ja, det, så kommer det bli med det här huvudet. Så ska vi plocka fram mina kläder? Jag har skänkt dem. På riktigt, jag har skänkt dem. Och till vem då? Till en utetiggare som satt där utanför. Till en utetiggare? Ja. Finns det innetiggare också? Men uteliggare, ja. Tiggare. Du skulle inte ens prata med en sån, så plocka fram mina jävla kläder, Jonna. Jag lovar! Du, jag är 100 mil hemifrån. Mm. Jag har inte ens några kalsonger. Vi ska checka ut från hotellet snart. Det är mänskligt att vara naken, Jocke. Det är mänskligt, alla föddes ja, nakna. Jag går ut naken här då, så ska vi se om det är så jävla mänskligt när jag åker iväg i polisbil för att jag har blottat mig sen. Så ska jag säga, ursäkta. Jag var bara mänsklig. Plocka fram mina hallå, nej! Rör inte. Den åker ut genom fönstret, så är det en kan du lugna ner dig? Jävla kläder nu, Jonna Lundell, nu är det slut. Ska jag stanna kvar uppe i Sundsvall och bo här för att jag inte har några jävla kläder eller? De kommer väl kasta ut ja, dig? Ja, nu tror de att jag bajsat på handduken också, jävla hotellpersonalen! Är det de som har hjälpt eller? Har du gått ner till receptionen och lämnat in mina grejer? Nej. Då tar jag dina jävla kläder, Jonna Lundell, så ska vi få leta efter mina jävla... Vart är dina kläder? Vart? Ja, de har ju du kastat lite överallt. Var är de? Ska vi se.
Vi töjer ut dem här fina. Nu ska vi se här. Nu är det slut. Skämt inte. Jättefin. Du har dina jävla fula kläder. Vet du vad det ser ut som? En fuck jävla blandning mellan jävla blomkruk och svamp och fyrkant. Ja, då fyrkantar du huvudet svamp och fyrkant. Jonna jävla kubskalle borde du heta. Kuk. Kub, du ser ut som en jävla fyr. Snälla, ge den här. Du ser ut som en slagerstjärna. Det var ett roligt prank, jag börjar få panik nu. För jag hoppas inte att du är så jävla dum i huvudet att du har slängt mina kläder. Jag har inte slängt dem, jag har skänkt dem. Var är min jacka? Skänkt. Va? Så har jag. Ja, den kliar, den här vill inte jag se, på mig. Vänta om bara. Den är skitful. Jävla mongotröja. Hur fan blöt i armhålorna? Är det en jävla svettapa eller? Den är nytvättad så det är väl du som har snorat på den eller någonting. Sådär. Okej, okay, ska du plocka fram mina kläder? Okej, okay, då börjar jag gå ut och fråga hotellpersonalen om du har bett om gömma grejerna. Ja. Ska jag skämma ut dig totalt då? Mm. Hej. Hallå. Min sambo har inte lämnat några kläder till dig på skoj va? Nej. Nej, men hon håller på att pranka mig och gömt mina kläder så jag får på hennes kläder på. Hon har inte lämnat något. Nej, inte. Skattjakt nästan. Ursäkta. Ja? Min flickvän har inte varit och lämnat några kläder till dig va? Alltså hon har skämtat med mig när jag var inne och duschade så har hon gömt mina kläder. Nej, absolut inte. Så jag har på mig hennes. Nej, du är inte med på det. Nej. Vad kan man vara? Ska jag måla en skattkarta? Alltså, John har gett mig en skattkarta men som vanligt så ser det ut som att typ Homer Simpson har målat den här eller har pappan i Family Guy. Men har du kollat på skattkartan ens? Men ska du plocka upp den här jävla... Mitt huvud som ligger där. Stäng av den här jävla skiten nu. Tack så mycket för mina jävla kläder. Vet du, jag trodde faktiskt att du hade kastat dem först. Vet du varför? För att jag är dum i huvudet. Precis. Hejdå. Jojo bitches och välkomna! Som ni vet går de flesta av Jonas pranks ut på att skada eller förstöra eller bara inte ha någon mening överhuvudtaget. Så jag tänkte lära Jonna en läxa på allvar hur det är att få saker förstört. Som ni vet så älskar Jonna sitt hår, hon älskar smink och hon är jättenoga när hon gör samarbetsvideos och visar upp kläder och smink och sånt. Så jag tänkte ge mig på att förstöra faktiskt allting. Hej på er! Idag tänkte jag göra en back to school video. Nu tror jag att alla skolor har börjat igen så därför tänkte jag visa lite produkter som jag själv hade tagit med mig till skolan om jag hade gått i skolan. Och den här videon är i samarbete med gfr.se. Att i byrålådan eller vart man nu har sitt smink. Jävla as alltså. Hallå! Jag är här. Men sluta! Lägg av! Gå! Men sluta! Hallå! Hallå ja? Åh jävlar, vem fan har gjort det där? Alltså drick! Vem har gjort det där? Kan du äta då? Ja, vem ska hämta? Alex? Men, alltså det är svinn du gör! Hunden? Vem? Jocke! Vem har fan har gjort det här alltså? Kan du sluta? Ja men torka av då. Ja men jag ser ju ingenting! Det svider alltså! Det luktar... Varför ska du alltid förstöra mina videos? Alltså vem i helvete har gjort det här? Kan du sluta och hjälpa mig då? Hur såg han ut, killen som kom? Men jag... Hur såg han ut? Jag hörde dig springa för att du skulle slå mig! Sluta, kan du bara hjälpa mig? Jag ser ingenting, det svider svin mycket! No, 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 no. Har du dött? Jonna, rör dig! Vad gör du? Jag kan inte andas, det luktar skit! Fan, kan du hjälpa mig att sätta bort det från ögonen så jag kan se någonting så jag kan slå dig sen? Ska du slå mig? Vad fan tror du? Ärligt alltså! Jag vet inte vad det ser ut som. Det ser ut som någon... Men käften bara! Det ser ut som en Ronja och Röverdotter som ätit bajs i skogen istället. Har du sett hur du ser ut, Jonna? Nej, det har jag inte! Sluta!
Har varit ute med Birk och ätit bajs i skogen? Varför gör du för detta, Lise? Oh my god! Du vet att det här inte går bort från Åre. Ja. Alltså ditt jävla... Snygg höstfärg skulle jag faktiskt säga. Men sluta så driver du med mig! Tittarna, ni får ursäkta, jag kommer dö om inte. Åh herregud! Ja, in i duschen. Åh herregud! Ja, in i duschen. Men fan! Ja. Hade jag fått tag i den här killen, jag kan lova att jag hade nackat honom. Men dra härifrån, det är fort som fan. Du har bajs på dig också, så du vet det. Du har i ansiktet, ser ut som du är för bajs. Jojo bitches, ni har kommenterat på Jokis bilder på Instagram att det ser konstigt ut när han har blont hår och mörka ögonbryn. Så jag fick honom till att färga dem. Men istället så bytte jag ut färgen mot hårborttagningsmedel. Och ja, det gick ju som det gick. Så nu var han väldigt, väldigt arg och faktiskt inte pratat med mig på väldigt länge nu. Men snacka inte så jävla mycket skit. Seriöst alltså. Ni ser. Hade ni velat gå så här en hel jävla sommar? Hej, vi ska ut och bada idag. Ja, sorry, jag ska ligga i skugga för jag har inga jävla ögonbryn. Jävla mongoliet jävel alltså. Du ser ut som en jävla fisk i ansiktet. Ja, det är väl dina problem. Det är du som är kär i mig liksom. Fisk. Nej, klart. Nu ska man bara pensla på. Ja. Ta rätt mycket. Och fy fan vad det luktar. Ja men då tänker inte jag sätta dig. Ja men det är prut. Jaha. Nej skit hörni. Ja men det kommer ju fräta eller något. Ja men det jag vill inte. Ja men, tänk om håret blir lika. Ska inte se ut som en jävla viking. Men alla klagar ju på att de får mörka ögonbryn. Ja men jag kanske inte ska för ljusa då. Kanske de klagar på att de är för ljusa ja, men, istället. Alltså driver de här mig? Jag dödar om den någon annan jävla färg alltså. Ja men du ser ju, är det svart så är det svart. Är den brun så är den brun. Nej, men vad fan tror du att det ska bli blått eller? Det är inte jävla vanlig blandering hårfärg du har lagt här. Nej. Ska jag hjälpa dig då? Nej, du rör inte det här, du kan gå ut. Ja men kan du ta i mer då? Annars kommer du inte synas. Ja men kan du gå ut då? Ska man bara vänta nu? Ja. Ska man ha två? Nej. Ditt jävla CP, du sa att det inte skulle försvinna något! Men det var inte fräck, jag bytte ut den. Oh my god. Så. Seriöst, jag sparkar i huvudet om du kommer in. Ja, jag märkte att du sparkar mig. Kan jag få en närbild? Jag ska för fan spela in musikvideo! Ja, men jag kan måla dit dem. Kan jag få se? Du är lite kvar, du har ju varit jättedålig på det där. Jag kommer att slå ihjäl dig. Det var mina favoritögonbryn! Hallå? Det var mina favoritögonbryn! Oh shit! Det hade ju bara dem. Ja, nu kommer jag få nya och de gamla var mina favoriter. Jonna har tagit bort mina fucking jävla ögonbryn. Jag hoppas inte du skrattar, jag hoppas att det där var ett gråt. Jag ser ut som fucking jävla Voldemort eller något. Va? Alla dina vänner, de älskar mig. Ta en selfie. Ska du ha nya profilbilden till Facebook? Jävlar. Nu borde du skapa ett nytt ID. Alltså, du ser ut som... Du ser ut som ett babyface. Det är jättesöt. Fixa mina jävla ögonbryn nu! Men du, vet du? Lyssna, jag kom på värsta idén. Nej, okay? Du går och snor någon annans ögonbryn åt mig. Och sen gör du ett ögonbryn åt mig. Kan inte du ta mitt mushår till det då?
Eller ditt pubisår, då gör du ganska mycket. Okej. Älskling. Hallå, jag tycker det är så jävla roligt att gå och jävlas. Jag har en idé, kan du lyssna på min sen när man gör någonting på dig, då tjuter du som ett litet jävla barn. Mitt lejshår. Jag kan inte på mig mitt lejshår. Hade jag gjort så här mot dig? Så hade jag bara målat ditt nya, vilket jag tycker du ska göra. Fatta, lyssna nu på riktigt älskling. Nu kan du ha vilka ögonbryn. På måndagar kan du ha ett ögonbryn. På tisdagar kan du ha tjejögonbryn. Nej, du gör så här att du målar dig så att det ser ut precis som vanligt. Så att jag kan spela in min musikvideo. Okej, vilken färg vill du ha? Du tar och gör så det blir så jävla lik så jävla möjligt. För annars kommer jag filma när jag lägger in dig i ugnen. Så kommer jag se dig när du tar antänder. Skitsamma, jag kryddar och hela jävla skiten. Vad du kallar mig psyksjuk. Men gör det för helvete, inte dum! Gå och ta bort batten och ta bort dem där jävligt fort alltså! Nu! Nu! Jag menar allvar alltså, sitt för fan inte och dumma dig! Du gör inga jävla tjejögonbryn nu. Nej, men... Jag orkar inte, seriöst alltså. Men tror du några jävla pakistanier eller? Men du, så där ser han i OC ut, pappan i OC vet du. Men det ser ut som fucking jävla borstar! Och sen, ja, så ska jag göra egna ögonbryn. Ska du göra egna? Ja, det ska jag. Du. Vad fan är det där? Vad är det där? Varför du ska se jävla arg? Ja, precis. Det är ju jättekul att inte ha några ögonbryn. Nu får du gå upp med dörren. Ser du arg nu eller? Ni som tittar, kan inte ni kommentera nedan vad jag ska göra med Jonna? Och den här gången kan ni kommentera precis vad ni vill. Exakt vad ni vill. Ingenting är för grovt.